Problem för alla. Det är kapitel 4 då. Det här är att ni skulle träna om problemlösning. Så det är 7 uppgifter. Jag ska göra alla uppgifter. Ska vi få se hur vi går det för oss. Okej, den första uppgiften är vilket tal är utelämnat. Ser ni att vi har 2 där. 2 där. Ja, där har vi 2 hela tiden. Så det måste vara här är 12. Och den här, där har vi 4. Och sen där har vi 6. Där har vi 8. Hoppas att ni hänger med. Där har vi 10. Det nästa måste vara där har vi 12. Det måste vara här 42. Den ökar 2 varje gång. Alltså 2 där. 2 där. Mellan dessa 2. Mellan dessa 2. Så. 2 också. Så blir det 42. Här är det minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Det måste vara minus 5 där. Så det borde vara 6. Här är det plus 2, plus 6. Nej, den funkar inte där. Men den som funkar i den här, så insåg jag nu. Då multiplicerar man 1, multiplicerar man 3, så det är 3. 3 multiplicerar man 3, alltså 3 multiplicerar man 3. Då får vi 9 där. Och sen 9 multiplicerar man 3 igen. Då får vi 27. Så har vi 27 multiplicerar man 3. Är det 81? Då är det så här 81 multiplicerar med 3. Så har vi 81 multiplicerar med 3. 3, 24, 243. Det finns ett annat sätt. Den här är samma sak som att skriva 3 upphöjt till 0. Och den här, 3 upphöjt till 2. Är 1 menade jag. Sen den här 9, 3 upphöjt till 2. 27, 3 upphöjt till 3. 81 är 3 upphöjt till 4. 243 är 3 upphöjt till 5. Man kan se på det sättet också.